Hello! Ja, men hej och välkomna! Börja hoppa på möbler här. Ja, våran bästa syssla. Ja. Yeah. Jag tänkte förklara lite kort här. Det här kommer bli det sista lilla videoklippet ni ser från den här servern, eller från den här världen. På Valpskotts kanal. Precis, på min kanal så är det det sista. Men på Derels, eller ja, Dr. Lundberg som kanalen heter på YouTube, ja. Där så kommer vi fortsätta spela här. Det är för att vi ska splitta upp oss där, så att vi gör fortfarande saker tillsammans, men det blir ju så här dubbelavsnitt. Folk har liksom undrat, ja men ska jag titta på bla bla bla, ja. Liksom så här. Så att, nu blir det unika avsnitt på bådas kanaler. Precis, jag går över till att bara fokusera på de här, eller ja, vi spelar Four Towers som ni har sett, ja. Och DRL kör i den här världen. Rao i världen, där vi experimenterar med nyheter som kommer och utforskar och bygger och fixar. Ja, och om man någon gång får för sig att lägga, eller ja, om man vill ha en ny värld eller nytt sid och sådär, att vi ska börja om på ny kula, då får han säga till det, ja, till mig. Det, får ta, det kan finnas anledning att generera om världen någon gång ifall det blir en stor förändring. Ja. För nya material genereras ju inte i den här världen som redan har genererats. Nej, precis. Troligtvis inte. Nej. I alla fall. Men nu är vi igång igen. Ja, vi är igång och eller ja, det är det igång, och jag tänkte att jag ska runda av mitt avsnitt här nu. Så, vi ses, hej då! Eller du, vänta då innan vi säger hej. Jag kom på, vi hade en liten jag tänkte så här, länge en liten cliffhanger här. Just vi hade lite funderingar på vad vi ska göra i det här avsnittet. Tog du det där? Tillbaka? Nej. Gör du några facklor så du har. För det kommer du behöva när du har talat om vad vi ska göra. Ja. Nej, men tala om du vad vi ska göra. För att jo, det som är ganska nytt, som vi inte har gjort så jättemycket av, eller som vi inte har gjort mycket alls av, utan jag visade förut när Valpskott låg i sin säng och var sjuk och jag fick spela själv, så gjorde jag ju en powered rail här ute. Så tänkte vi gå ner i underjorden och hämta upp lite guld och lite sånt här, andra metall och sådär. Så vi kan göra en fin lång rail eller något. Testa lite. Ja. Det var väl ungefär det. Och just det, men jag såg ju dina videos och typ, eller jag såg, du hade inte lagt ut hela när du, jag såg din jakt på guld. Mm. Så jag tänkte, ah, men fan, jag hittade ju en massa guld i min. Så jag sprang ner och letade lite igen och så hittade jag guld. Jag vet inte vart jag la det. Kan jag ha lagt någonstans har jag lagt guld. Så jag var i alla fall ner och hämtade. Och eventuellt om jag byggde sådana rails också. Ja, jag vet inte. Nej, ja, skitsamma. Det är i alla fall vårt mission. Ja. Att dra ner och ja, hämta mer guld. Ja, precis. Eller ja, och stål, eller vad säger jag, järn. Ja, vi gör lite, och kanske kriga med ett litet monster eller något, jag vet inte. Får se vad som händer där nere. Precis, men den spännande fortsättningen får ni kolla på Dr. Lundbergs kanal. Bada! Så då avslutar jag min andra säsong utav Här ska spelas Minecraft. Så ja, får tacka för mig och så på återseende. Hej då. Sådär. Men här fortsätter vi. Ja, på Derels kanal så fortsätter vi och Ska vi, har du något du behöver lassa på? Annars drar vi. Jag är som fullpackad. Oj, jag redstone. Varför ska jag ha med redstone? Det vet jag inte. Det behöver du inte, och jag behöver inte ha rails. Men lite trä. Har du med dig lite trä du med, eller? Ja, jag har med mig 64 wooden planks och massa 11 wood. Nej, det hade jag. Nej, sån här stick. Ja, 11 wood och 64 plank. 88 sticks har jag med mig. Tror du vägen? Ja, jag gick ut. Jaha, ska vi inte gå ner? Ja! Eller ska vi gå, hade du, eller? Vi kanske ska ta en annan grotta. Ja, du, vänta ett tag. Jag kom på en sak vi måste visa. Mm.
Nere i fyrhuset. Jag har gjort en sak. Det är Führerhaus. In das Führerhaus. Ja. Ja, det är en liten, det var någon som skrev någon gång, vet du, på hemsidan eller kommenterade, jag tror det var antingen din eller min video. Och Pipdockans stuga. Ja, det är han som, han ansökte om jobbet att vara fyrvakt. Så då fick han bli det. Okej. Så den här stugan är Pipdockans i alla fall. Pipdockans, varsågod. Du har ingen säng här. Han är offline nu, the son of a bitch. Han måste sköta sitt jobb. Har han semester eller? Ja, det... Känner inte till att jag har tillåtit något, men det är kanske du som är hans... Du, vänta ett tag innan... Bara för att dra ut på alltihop. Nej, men jag ska kolla. Det låg inget guld där och inget guld. Men jag var ju inne. Ja, kolla i ugnarna. Såklart. Ja. Ja, men då tar vi det sen. Det är väl skitsamt. Det är väl bara bra om det ligger extra guld där. Jo. Ja. Ja. Jag inte vet allt. Men jag vill kika nu bara för att... Om vi ändå ska gå den vägen förbi. Liksom. Ja. Jag har en diskursfråga du kan fundera på. Du får gärna tänka högt under tiden här. 38 här. Hittar du? Mm. Ja, sen var det inget. Inte uppe i hörnet heller. Nej. Så 38 guld har vi. Jättebra. Ja. Det krävs ju 6 till varje set man gör. Så, det tycker du? Ja, det krävs 6. Jo, så här va. Nu, våra flesta tittare kanske går i skolan. Så låt oss ta skolan som exempel. Mm-hmm. Om man har massa kompisar på skolan. Ja. Och så har man inte träffat dem på hela dagen. Och så går man till... cyklarna och ska dra hem. Nu går vi ner. Nej, ska vi gå ner i våran där ute förresten? Eller vi? Uh-huh. Jag vet inte. Uh-huh. Jag gör det. Ja, så går man till sin cykel och så ska man gå hem så här la la la. Och så träffar man någon skolkamrat, alltså någon kompis som går kanske i någon annan klass som man inte har sett på hela dagen. Men du, ska vi inte leta på en ny grotta istället? Den här känns som den är ju utforskad. Är den? Ja, vi bygger den ny då. Jo. Och så träffar man den här kompisen som man inte har sett på hela dagen. Och så är man på väg hem. Säger man då hej eller säger man hej då? Mm, knivig situation va? Ja. Jag har ju råkat ut för något liknande. Har du det? Ja, jag gjorde det nämligen. Jag sa hej och den andra sa hej då. Om det var mer lika till mig. Jag skulle nog säga hej. Så här, liksom så här, hej, förbifarten. Ja, det var ju första gången man såg. Akta creepen. Akta själv creepen. Jag kan ta den med pilröd. Ja, vad är det för en grott? Vi har kol. Ja, det är det. Ja, titta. Ja, men då kör vi här då. Ja. Dun, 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 dun. Jag tror det var någon som föreslog att vi skulle göra typ dela upp oss. Eller inte dela upp. Vänta då, nu ringer min mobil. Mm. Jag fortsätter. Det är min mamma. Jaha, hälsa. Ja, hallå. Hej, hej. Dela upp oss. Men vi har fått lite andra förslag också på hur vi ska bygga. Vad sa du? Jag tror vi får bygga det i avsnitt lite längre fram när jag har läst på va. Vad ni har önskat. Jag ska bara sänka volymen. Det var ju länge sedan vi... Nej, vet du, jag spelar spel. Jag håller på med inspelningar. Så att, vad sa du? Säg inget hemligt med valpskott. Du hörs. 20:05. Ja. 20:05. Yes, det kan inte vara idag, för det har redan varit. Yes, det blir skitbra. Bra, bra. Kommer man säga. Ja. Ja, då säger vi så. Ja. Hej då. Nej, han sa inte bra bra. Jävla skit. Så där, nu är jag tillbaka. Ja! Så får volymen när jag hör någonting. Ja. Ja. Jo, men vi hade ju fått lite requests på att bygga saker också, men jag minns inte dem nu.
Ja, det var någon som har snackat om bygga slott och grejer. Ja, var det det då? Jag tänkte vi skulle göra en sån här trappa här ner. Neråt. Ja, neråt. Sån där. Ja, vart vill du då? Vi ska... Ja, jo, men alltså, ska du göra en tretrappa? Trebredd eller bara en i bredd? Jag brukar, det är min specialare. Okej, okay, ja men då... Oj. Mm. Ska du göra en sån där eller ska du göra två... Ja, spiral, eller ska vi göra en som går rakt neråt bara? Jaha, en inte... spiraltrapp. Ja. Ja, men det, ja, precis. Ja, men då kör vi så. Det är den jag brukar göra, fy fan. Nej, jag vet inte om vi skulle göra en trebredd bara rakt ner. Ja, men ska vi eller vi kan göra en två rakt ner då. Det går bredvid varandra. Ja, precis. Helt random. Och jag kom på att jag kanske inte ska använda iron pickaxe. Jo, iron kan du ha. Eller jag menar diamond pickaxe. Nej. Det är kanske mycket. Det. Men så kommer jag på att jag har ju ingen... Jag tog inte med mig någon iron pickaxe. Ja, men här då. Har du en XL? Ja, jag laddar på. Det ligger en till. Den fick jag. Två slängde. Var det två? Ja. Hur många hade du då? Fem eller något. Fem stycken? Mm. Ja. Då... Och jag fick bara två. Du kan ju inte försörja dig själv. Nej. Jag sparar ju. Jag kollar iron. Ironförråd. Jag hade... Vet du det? Massa. Över 64 i alla fall. Vi kör ner till Bedrock va, och så räknar vi upp oss därifrån, eller? Ja, det kan vi. Klassiker, räkna upp sig till level 12. Eller ja, jag brukar ju ha så här flyt, så att när jag bara hackar ner så kommer jag ner i en grotta. Då brukar jag utforska den jag kommer till. Ja, naturliga grottor menar du? Eller? Ja. Annars kan vi göra en sån här, vad heter det? Fork-grej. Ja, sådana där grejer. Men det tar ju bara extra massa tid. Jag har inte förstått fördelen med. Har du inte det? Nej, alltså... Typ, jag tycker ju att det är, alltså, det är ju... otroligt trevligt att gå omkring och glo på väggar. Liksom. Nej, men det är ju... Alltså, det är väl det säkraste sättet att hitta grejer om man nu inte jättegärna vill gå i naturliga grottor. Om jag säger så. Okej. Okay. Fattar du vad jag menar? Öka sina chanser. Yes. Höga trösklar på det här bygget. Ohopp. Och just då, hur? Ja, du, vi kör samma bredd på det där. Ja. Samma bredd du säger? Nej, samma höjd i taket. Så att vi bara hackar. Tre hoppar ner. Hackar tre hoppar ner. Ja, alla, det är tre höjd liksom. Ja, säkert. Så lite som möjligt. Ja, men jag förstod inte. Du vet, det krävs lite intelligens för sånt där snabbt prat. Och jag förstår inte. Bra att du sätter belysningen. Ja, slipper du göra. Ja. Men hinner du kapp för det? Nej. Nej. Jag var så lite osäker. Vad fan kör jag med Diamond Pickaxe? Jag var ju tvungen att stanna och kolla där. Men det gör jag inte. Men inte han du i kapp för det. Nej. Jag tar det lite lugnt här. Jag kör ju så här... Klickar varje gång. Varje hack klickar jag. Klick. Ja, då har jag fått jag tror det är två eller tre stycken som har frågat på min nybörjarguide faktiskt. Jag bara precis börja, men jag tror det tar evigheter innan jag får i sönder något. Jaha, för att de står och hackar manuellt. Känns som en tävling. Nu får du guld, trodde du va? Ja. Jag fick guld. Jag tog ditt guld. Åh, de tar allt mitt guld. Ja, nu är det en naturgrotta här också. Bra grejer. Nu har jag guld. Åh, varsina två. Eller? Ja, jag fick också två. Så, ska vi se. Kommer vi ner där eller? Ja, vänta då. Där. Oj, ja, jag kom ner. Ja. Jag säger, men, kommer du upp då? Kommer jag sådär? Kan jag sådär?
En naturlig grotta. Vad trevligt. Ja, gjorde då... du också en nedgång? Ja, herregud. Jag måste... Och skön effekt när man kollar upp i trappen. Mm. Då ses vi i nästa avsnitt när vi ska utforska vår naturliga grotta. Ja. Vi säger hej då så länge. Hej då så länge.